Hej på er, idag är jag tillbaka och idag ska jag faktiskt göra en liten annorlunda video. Jag ska ju gå på guldtuben med Helen och jag kommer inte hinna åka till Dalarna och fixa mitt hår. För jag åker ju oftast dit och klipper och blonderar mig hemma hos Kattis. Men jag hinner inte åka så jag får experimentera lite hemma själv helt enkelt. Min sambos mamma har klippt ner håret lite eftersom det var fluffigt innan. Men det enda som saknas nu är blondera bort utväxten. Och när jag inte åker till Kattis och blonderare så brukar jag faktiskt göra det hemma lite grann. Och när jag gör det hemma själv så brukar jag använda extra platinum blekning från L'Oreal. Och den ser ut sådär. Och den blir man kritvit av. Visst, man kan bli lite gul ibland, men då är det bara att använda silverschampo så löser det sig av sig själv. Men sen kan du sitta lite extra länge också, bara för då försvinner det. Men jag tycker faktiskt den här blonderingen är bättre än alla andra där ute. Jag vet att Helen använder någon slingblekning från Schwarzkopf och sen har jag faktiskt testat en från märket Mood. Jag tror det heter Mood. Och den suger totalt. Så jag tycker faktiskt den här är bäst. Så ska du blondera håret hemma själv så rekommenderar jag den här. Men är ni intresserade av att se hur jag kladdar i blekning i mitt hår så får ni fortsätta kolla. Då ska vi se. Och ja, ni vet hur man plockar ut en hårfärgsförpackning. Man får instruktioner. Efterbehandling, balsam och grej. Och sen får man med handskar. Men är det bara jag som tycker de här suger? Antingen är det jag som har för feta händer. Eller så är de bara allmänt kassa. Sen får man själva blekningskräm, tjuff eller tjuff grejen. Sen får man blekningspulver. Vätskemojs och det som ska hjälpa håret att se glansigt och fint ut. Och när ni ser det här så kommer faktiskt guldtuben vara över. Så jag vet inte om ni ser det här på en söndag eller tisdag, men guldtuben har faktiskt varit. Och ja, jag hoppas att rätt person vann helt enkelt. Men då ska vi se, då ska vi sätta igång. Jag ska blanda i allt det här. Jag är inte så noga med att ha i blekning bara i utväxten. Eller jag brukar börja så, men sen så jag tycker det är så svårt och jag tycker det blir bara krångligt. Så jag brukar i slutändan brukar jag ha i det hela året i alla fall. Det är väl kanske därför mitt hår är så sönder, det bara går. Så där. Sen så skruvar man bara på locket och skakar den. Ja, nu känner jag mig ganska nöjd med det, så då kommer jag ta en borste och kamma ut allt. Och som ni ser har utväxt och jag är lite gul på hårbotten. Så här kanske jag ska börja gå här. Brukar jag sätta på med jävla handskarna som alltid går sönder. Jag säger det, det funkar ju fan inte. Nu ska jag dumpa den här borsten och sen kör vi hela huvudet. Nu kör vi. Go crazy! Nu ska det här få sitta i ungefär en timme och jag ska sätta runt lite plastfolie runt huvudet så det går lite fortare och ja,
så ska jag kolla lite på YouTube-klipp medan. Så där, nu är jag tillbaka. Nu ser ni hur det ser ut när det är bott, men ja, det ser ganska okej ut. Det är lite gult på vissa ställen, men det kan jag korrigera med silvoschampo. Och ja, så här enkelt är det att använda L'Oreal's blekning helt enkelt. Och jag ska blåsa håret nu och styla i lite grann, så kommer jag tillbaka så får ni se hur det ser ut när det är torrt helt enkelt. Nu är jag helt klar. Det, som ni ser så är det så blont det kan bli liksom. Jag är någorlunda gul liksom i, på vissa partier. Liksom i mina virvlar och så. Men det kan man faktiskt korrigera med en bra... med ett bra silvoschampo. Så tänker du blondera håret, så rekommenderar jag antingen Maria Anilas silvoschampo och en liten så här pumpturbegrej. Om det, jag vet inte om det är en, ett balsam eller en treatment, men ja, jag kommer länka alla bra silvoschampon och balsam i beskrivningen. Men det jag rekommenderar är Maria Anilas, L'Oreal och Schwarzkopf silvoschampo. Och ja, jag är ganska nöjd med resultatet. Jag hinner ju få bort det gula liksom innan guldtuben. Och ja, svårare än så är det faktiskt inte att bleka håret hemma om du har en riktigt bra blekning. Och L'Oreal's platina, eller vad heter den, Extreme platina är inte så dyr. Så som sagt, jag kommer länka allt i beskrivningen. Är ni intresserade så kolla där. Och ja, tycker ni om den här videon så får ni gärna tumma upp den och prenumerera på min kanal, bara för det skulle betyda jättemycket och det hjälper mig jättemycket. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video.